Hej allihopa. Hej allihopa, välkomna till en ny video. Jag sov väldigt dåligt. Det var någonting som gjorde väldigt ont i sängen. Jag har dåliga saker att säga. Tyvärr så är det så att man kan inte ge kommentarer, har jag märkt nu. Eller att man kanske inte kan det. Så jag får ta reda på vad skurken heter själv. Så dåligt. Hur ska vi ta reda på det då? Vad kan jag göra? Jag tror att jag kan... Jag tror jag vet hur jag ska göra det. Och varför blir jag så pigg på det slutet? Ett meddelande från mig. Glorbin kommer till Frasse K. Och det gäller... Studiomannen, vad skulle jag säga? Ja, just det. Meddelandet är att du måste hitta en låda i huset Frasse K. Men för att du ska hitta denna låda så måste du gå ner till... Du måste gå ner till... För det måste du gå till VR. Försök lista ut vad VR betyder. Va? Vad är det här? Va? Jag hörde att säga att jag har fått ett meddelande. Jag måste kolla på det. Okej. Det verkar som att jag måste hitta en låda i VR. Men vad är VR för någonting? Vad ska det betyda? Ska det betyda VR? VR. Det kanske betyder... UR. Alltså UR. Ni vet. Som man kan kolla på. Vad vet jag. Lilla Aktuellt, NO TV. Massa sådana saker. Fel. Oj. Var det fel då? Är det något ställe i huset kanske? Vardagsrummet. Rätt eller fel? Oj, rätt eller fel? Tycker du att jag ska gå ner dit? Det är klart. En öppen låda. Jag måste kolla om den. Jag tror jag ser mig. Det är en lapp. Jag går och kollar igenom. Okej. Hitta 9 bokstäver, annars sprängs huset. Oj. Det här är
en katastrof. Och vi måste börja leta nu. På en gång. Kolla. Men som tur så har jag faktiskt redan hittat första bokstaven och den ligger exakt här. Kan du se det tydligt? K, eller ska jag vända på den? K. Jag vet inte om det är rätt håll nu. Nej, det var lite. Här har vi rätt håll. K. Ja. Vi går och letar vidare. Är den där andra? Där har vi något. Det är nämligen ett A. Ett A. Okej. Vi går vidare. När jag såg här borta förut så såg jag en papperslapp. Ja, där. Det är lite suddigt just nu så jag kan se. Där har vi en. Det är ett N. Kan, kanske det var. För jag menar, vi har ju K, eller K. Vänta. Oj, det visar sig att vi hittar en annan T. K. Kan. Annat också. Kan. Kan. Och sen har vi ett T. Kan. Kolla här då. Det är typ bakom. Där. Det är nämligen ett I. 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 Och så blir det ju alltså ni. Jag tror att det kan vara ett av orden. Men K och T då? De är jag inte riktigt säkra på. Oj. Vad var det? Det ligger en papperslapp i robotens rum. Med en spargris. Eller sparrobot. Okej. Och då så blir det ju... Det är... Ni... Rat. Ni rat blir konstigt. Ni tar. Jag är inte helt säker, men kanske. Ni tar... Vad sådana då? En sån. K. Vänta, har inte vi redan... Jo, vi har redan K. Det blir... Oj, oj. Det verkar som att... Glorbin på något sätt gömde om dem. Och sen så tänker jag att vi... Att om vi ser... Ja, det finns en till. En till upp. Ö. Och sen två till. Nu har vi... Alla de här. Och jag tror att allt det där... Till slut... Kan bli... Ni. Är. Ni är. Är kanske igen. Ö. K. T. Men det blir
Ni är rökta. Folklorbin. Åh nej. Måste hitta bomben nu. Det är väldigt bråttom. Det är... Åh nej. Vi ses i nästa video. Ni är verkligen rökta. Från Seko och hans hus.